Nothing to object. No problem, no problem. Okay. Hej. Vill du lämna din jacka bara? Okej. Ja, visst, det gör ingenting. Vad ska vi göra? Vi ska snacka lite och... Okej. Okay. Här, vi ska göra det här. Ja. Okay. Ja. Ingen större stor att göra. Om vi vill... Ja. Två kort kör vi. Ja. Det är fint. Ja, det ska komma. Tarvitsetko jotain ääninäytteitä tai... Det ska börja. Okej. Det ska komma ett nytt album ut snart. Stämmer bra det. Med vidöppna fönster. Varifrån kommer namnet? Jag letar efter en titel som... skulle kunna fungera som en bra rubrik. Och så hittade jag den här raden i en av sångerna som är med på plattan. För mig är det... Så jag har bjudit in lite musikanter som jag vanligtvis inte arbetar med. Och jag har valt musikanter att jobba med som sysslar med lite andra sorters musik. Ett par jazzmusiker bland annat. Esbjörn Svensson, pianist, och Dan Berglund, kontrabassist. Och en gitarrist som är lite mer bluesrock-hållet. Så det är ganska brett spektra av stilar. Och jag skriver sånger som är ju, ja, sånger som jag brukar skriva. Kanske några med lite mer country-doftande stämningar. Så att med vidöppna fönster, det är liksom, ja, man öppnar sig för olika saker. Och, beskriva det också. Musikaliskt. Och sen att det är ganska... Vi har något problem. Se meni kuitenkin sisään äsken. Meni jo. Ja det var bra. Beskriva det också, det här med vidöppna fönster i ditt liv. Är du öppen som du sa? Ja. Det kan ju vara en ambition att försöka vara öppen. Och det är ju viktigt att ha sådana ambitioner. Sen om jag klarar av att leva upp till det vet jag inte. Det är väl olika från dag till dag. Men för mig är med vidöppna fönster är också något avslappnat och ljust och positivt. Så. Och jag tycker det finns en sån stämning i plattan. Den är ganska avslappnad. Du sa att det är mer country-style eller någonting. Alltså det är inte typiskt Thomas Ledin som blir. Nej, den här plattan skiljer sig lite. Men det är kanske mer jazz-influencer ändå. Att den är väldigt, den är mer musikantisk. Det finns utrymme för... några piano-utsvävningar, solon, och även gitarrsolon. Och sen är den inspelad live. Jag har gjort den alltså... Jag har bjudit in musiker på samma sätt som man rollbesätter en pjäs eller en film med vissa karaktärer och, som man vill ha som skådespelare. Då, personligheter. Jag har tänkt på samma sätt med det här bandet då, som jag jobbar med i studio. Försökt få en intressant blandning av... musikaliska personligheter som påverkar hur det låter helt enkelt. Och så har vi spelat in det live. På så sätt att alla spelar samtidigt och vi tar en tagning och då ska det låta färdigt. Sen händer ju att man lägger på kanske någon kör eller det är stråkar på en låt. Kanske lägger på en extra gitarr. Va? Men att det är stort är klart så. Du har sagt att det var kanske den roligaste inspelningen någonsin. Ja, faktiskt. Mycket beroende på just det att vi fångade ögonblicket. Alla var där och vi spelade samtidigt och kände att där har vi det. Och det är ett väldigt roligt sätt att arbeta på. Jag har gjort plattor så tidigare. Mina första 2-3 album spelade jag in på det sättet. Men det är ju det är länge sedan. Du ska också börja turné i Skandinavien. Mm. 30-tal konserter. Det är ganska mycket. Ja, det blir ju det. Jag kommer till Finland. Kommer spela här i slutet av mars tror jag. Både Helsingfors och Vasa. Och jag ska till Norge och spela i Oslo. Och så ska jag spela runt Sverige. Så att... Är det så att det blir många spelningar. Är det din första konsertturné inomhus? Ja, på det här sättet har jag aldrig gjort tidigare. Att göra en hel turné. Inomhus och för sittande publik.
och lite mindre arenor. Ofta så är det ju på sommaren och det är kanske 5, 6, 7, 8, 9, 10 tusen i publiken. Och sommarkväll är ju ljust, dagsljus i princip. Det här blir väldigt annorlunda. Spela inomhus, lite intimare, komma närmare. Så det ska bli roligt. Varför har du inte gjort det tidigare? Ja, det undrar jag också. Vi har pratat om det säkert i 10-tal år. Jag och Blixten Henriksson, som han heter, som organiserar mina turnéer. Och för något år sedan så sa vi att nu får vi göra slag i saken. Nu är det dags att realisera den där tanken. Allt började i år 72. Det är mer än 30 år sedan. Ja, mitt första album spelade jag in hösten 71. På samma sätt som den här senaste plattan jag gjorde. Och det är ett tag sedan, det är det. Du resade också med ABBA i slutet av 70-talet. Har du ännu några projekt här med ABBA-medlemmar? Förlåt, har jag några? Har du ännu några projekt där med ABBA-medlemmar? Nej, jag träffade Björn Ulvaeus häromdagen. Och satt och pratade lite, bland annat om deras sista världsturné då, som var 1979-80. Och då jag var med i deras band. Men det var då, alltså det finns inga planer på att göra något nytt. ABBA idag är ju väldigt mycket musikalen Mamma Mia som sätts upp runt hela världen. Och går för fulla hus. Jag tror inte Björn och Benny och Agneta Frida har några planer på att ställa sig på scen tillsammans igen. Men Agneta ska publicera sitt nya album efter några veckor, eller efter några månader. Ja. Har du hört någonting om det? Nej, jag har inte hört något. Det ska bli spännande. Kul att de fortfarande håller på med musik, tycker jag. Verkligen. Sommaren är kort. Det är kanske din mest kända låten här i Finland. Önskas det ännu mycket när du spelar här? Ja, det får jag väl erkänna att jag känner en viss förväntan när jag turnerar på somrarna att spela just den sången. Och det gör jag gärna, jag har inga problem med det. Tvärtom, det är jätteroligt. Jag är både stolt och glad för den sången. Att den har nått ut så mycket och är omtyckt på det sätt den är. Det är fantastiskt roligt. Det är ju sånt där man aldrig kan förutse. Det hade jag ingen aning om när jag skrev den, kan jag säga. Men det var Sensuella Isabella ett år före som gjorde det genombrott här. Ja, jag har förstått det. Att i Finland så var det Sensuella Isabella som öppnade fönstren. Eller skapat intresse. Så. Det har jag också märkt när jag är här och spelat en populär sång. Och nu ska det vara med vidöppna fönster som ska vara populär här. Få se om det är någon låt där som, på den plattan som kan slå an. Ja. Det här kan mycket möjligt vara, eller? Ja, hålla tummarna. Ja. Ja. Framtiden, ännu rock talk eller några turné på sommaren? Ja, jag känner mig lyckligt lottad och fått varit med om många roliga turnéer. Inte minst rocktåget som jag drog igång och startade 91 var det väl. 92, 93 så gjorde jag de turnéerna. Men jag känner någonstans att allting har sin tid. Och det var fantastiskt roligt då. Idag är det nya utmaningar som gäller. Och vad jag kommer göra för turnéer framöver, det vet jag inte då. Vi får se. Det är ju så att jag planerar ju inte så mycket längre än 2-3 år. Det är ju cykliskt. Alltså jag skriver mina sånger och går in i studio och så blir det ett album. Och så gör jag konserter, turné. Och sen börjar jag om från början. Och det där brukar ta en 2-3 år. Och så mycket längre går inte att planera, för det är alltid sångerna som styr projekten, så att säga. Så att det kommer det nya låtar så kanske det blir en ny platta. Och då blir det säkert en ny turné. Vad det blir för sorts turné, det får vi se. Tack för det här. Tack själv. Det var fint. Ännu vill inte störa. Så? Ja.
Så. Fint, mycket. Tack ska du ha. Tack själv. Tack för det. Sen skulle jag hämta damerna. Var är de? De är där.